Här står det alltså, Namco Bandai Partners bjuder på några gratis posters, Fallout New Vegas. Men det finns inga jävla posters här. Det ligger det bara... Det som ligger där. Ja, det är liksom någon gratis tidning för PC-lamer och någon datorskit. Så att, ja, det var det. Det var bra partners där. Vad säger du om det här, Love? Du vill ju ha en sån här plansch. Fick du någon? Jag kan ta den här. Ja, men varför inte? Kan du inte bara göra det då? Nej, jag orkar inte släpa på den. Är du säker? Jag kan ta den åt dig om du vill. Nej. Vi har ju bilen utanför. Tror du någon reagerar? Gör man det bara med säkerhet så är det lugnt. Självsäkerhet är allt som behövs. Nej, inte jag heller. Ingen som tittar. Ska vi ta den då? Nej. Ska jag ta den? Nej. Nej, okej, då skiter vi den. Det är för stort. Han får inte plats i din lilla etta. Står på om man ska ha den till den. Nej. Nej, skit i det.